Copy that. Tjena, vi är tillbaks ett år senare på Track Festival Mantorpark. Och här är våran bil igen. Nu har vi gjort lite nya saker. Vi har fått in en inredning som inte var i fjol. Så jag tycker att ni hänger med oss runt så kollar vi in vad vi har för någonting här borta. Så här har vi början och vi är festkillar. Vi gillar när vi spelar musik. Så vi har byggt en jätteljudanläggning. Ja, välkommen. Vi har ju dörrsidor med 3-8 tummare. All belysning själva. Ja, det är ju en ljudväg utan dess like. Spelar säkert runt uppskattningsvis 145 decibel. Ja, är det musik så ska det vara musik. Och man ska vara höras. Allt ifrån disco till dansband. Hårdrocken går hårt också. Och här folk har vi hjärtat till festmaskinen kan vi säga. Vårat lilla kärnkraftverk. Så här har vi alla slutsteg som driver partymaskinen. Och vi har 4 bassteg till baserna och 4 steg till resten av högtalarna. Så det är rätt så mycket effekt som det går åt. Men det krävs ju för att ha det roligt också. Så allt är värt. Det här är mästerklassen i år. Det är bara tuffa bilar runt om oss. Och sen ska vi inte prata om utmanarfält inne på det här. Det är ett tufft år. Så vi är glada att vi är där vi är. Men må bäste man kvinna vinna. Vi kommer ha en toppenhelg på Mantorp. Och vi ska göra vårt bästa. Väder påverkar inte en snygg bil. Vi har ju en putsad lack så att ja, vi behöver inte skämmas. Firman, tackar för den här gången. Vi ses nästa gång. Vi kommer bli bättre. Ha det bra, folket. Tjena, tjena.